Mark satt vid sitt skrivbord och stirrade ut genom fönstret. Kontoret var tyst. Bara ljudet av datorfläktar bröt monotonin. Varje dag kändes likadan. Han drömde om något annat. Efter jobbet gick han hem och satt länge i soffan. Han såg annonser på internet. Plötsligt hittade han en gammal van till salu. Den var rostig, dammig och gick inte att köra. Mark log ändå. Han skickade direkt ett meddelande till säljaren. Dagen efter mötte han mannen vid ett garage. De pratade om skadorna, om allt som måste bytas. Mark kände sig ändå glad när han gick därifrån med nycklarna i handen. På kvällarna började han fixa med vanen. Han köpte verktyg, lärde sig om motorer. Kläderna blev smutsiga och händerna torra av olja. Han monterade nya säten, målade dörrar och tejpade sprickor i taket. När han jobbade med vanen tänkte han ofta på frihet. Han såg bilder i huvudet, landskap som rullade förbi, ensamheten, ny luft varje morgon. Han började skriva listor på saker han inte behövde längre, gamla böcker, möbler, kläder. Han sålde allt han kunde på nätet. På kontoret blev han rastlös, räknade dagarna. En torsdag bestämde han sig. Han tog med sig en väska och gick raka vägen till chefen. Jag vill sluta. Jag behöver förändring. Hans kollegor samlades vid hans plats. De var förvånade men också nyfikna. Vad ska du göra nu? Frågade Sofia från ekonomi. Jag ska resa. Med en gammal van som jag bygger själv, svarade Mark. Han såg deras blickar, först skeptiska, sedan nästan avundsjuka. Det sista jobbet avslutades. På fredagen packade han ner sina saker i en ryggsäck. Foton, kaffekoppen, några papper han sparat. Han lämnade kontoret utan att se sig om. Hemma låg hans nya liv och väntade på gårdsplanen. Mark packade noga. Bara det viktigaste fick plats. Några böcker, kläder, verktyg, karta, anteckningsblock. När solen gick ned satte han sig bakom ratten. Motorn hostade till, snurrade igång. Mark kände hjärtat slå snabbare. Han körde långsamt genom staden, såg ljusen i backspegeln. En känsla av frihet fyllde bröstet. Mark vaknade av ljuset som silade in genom vanens små fönster. Han låg kvar en stund och lyssnade på fåglar utanför. Redan första morgonen kände han sig främmande men fri. Han satte på kaffe på gasköket. Runt omkring honom låg en fuktig, tyst skog. Dimman låg som ett täcke över träden. Han gav sig av efter frukost. Vägarna blev mindre och mindre. Han körde långsamt, hade ingen brådska. Vid vägkanten växte lupiner. Plötsligt försvann asfalten. Mark funderade. Ska jag fortsätta eller vända? Han bestämde sig för att fortsätta. Landskapet förändrades. Små stenhus dök upp bakom kullarna. Några få personer stod utanför ett bageri, men ingen verkade lägga märke till hans van. Mark parkerade och gick runt i byn. Husen var färgglada, fönstren öppna. Han köpte bröd som doftade varmt och nybakat. På eftermiddagen började molnen samlas. Mark följde en väg som slingrade sig längs en sjö. På ena sidan reste sig höga klippor. Vinden drog in över vattnet. Han körde långsamt, beundrade utsikten. Snart försvann sjön ur sikte. Vägen gick uppåt mot bergen.
När kvällen kom letade han efter en plats att stanna. Han svängde in på en liten grusväg långt från trafik och byar. Där stannade han, öppnade dörren och satte sig på trappsteget. Stjärnorna lös klart. Luften var kylig men klar. Han kände sig ensam men ändå lugn. Mark tog fram anteckningsblocket. Han skrev ner tankar om dagen som gått. Friheten kändes ovan. Han saknade ljudet av människor men njöt av tystnaden. Det här är på riktigt nu, tänkte han. Nästa dag vaknade han tidigt. Morgonsolen färgade himlen rosa. Han såg ut över bergstopparna. Han kokade kaffe igen, långsamt och metodiskt. Plötsligt såg han en räv springa över ängen. Mark log för sig själv. Han fortsatte sin resa. Varje väg ledde till nya platser. Ibland körde han vilse, men det gjorde ingenting. Han upptäckte en övergiven bondgård mitt i en dal. Vid ett annat tillfälle parkerade han vid en klippa och såg ut över havet. Solen gick ner och målade vågorna röda. På nätterna hörde han ljud från skogen. Grenar som knakade, ugglor som ropade. För varje dag vande han sig mer vid ensamheten. Han började hitta en rytm. Han åt enkel mat vid sitt lilla bord, diskade kastrullen i en flod, tvättade sig med vatten från en dunk. Ibland satt han länge och bara såg ut över landskapet. Tankarna blev färre. Hjärtat började lugna sig. Mark stannade till vid en rastplats där andra vans redan stod parkerade. Han gick ut med sin kaffekopp och såg en kvinna fota blommor vid vägkanten. Hon log mot honom. Hej, är du också ute på äventyr? Frågade hon. Ja, jag har just börjat resa, svarade Mark. Kvinnan hette Clara. Hon reste runt och tog bilder till ett projekt om vilda blommor. De drack kaffe tillsammans på en bänk. Clara visade några av sina bilder på kamerans lilla skärm. Mark blev imponerad över färgerna och detaljerna. Clara sa: jag vill fånga det enkla, det som glöms bort. Senare på dagen träffade Mark en äldre man med skägg som hette Paul. Han satt ensam vid en eld och vinkade när Mark gick förbi. Vill du ha lite soppa? Frågade Paul. Tillsammans satt de vid elden medan mörkret föll. Paul berättade historier om platser han bott på, människor han mött och nätter fyllda av oväntade möten. Paul frågade Mark varför han rest ut. Mark svarade, tvekande: jag visste inte hur livet skulle bli, jag ville känna mer. Paul nickade bara och log. Vägarnas hemlighet är att man alltid möter något oväntat. Nästa dag körde Mark vidare och tog småvägar genom dalar med röda stugor. Mot eftermiddagen stannade han vid en bondgård där en familj höll på med middagen ute på gräset. Barnen kom fram direkt och frågade om han ville spela fotboll. Han tackade ja. Föräldrarna bjöd på varm soppa och hembakt bröd. De satt runt ett litet bord i solen. Familjen berättade om sitt liv och varför de hade valt att bo nära naturen. De skrattade mycket. Mark kände sig välkommen. Mamman sade: många tycker vi är konstiga, men vi har valt det här livet. När kvällen kom satt Mark med de andra runt en eld. Doften av bränt trä blandades med kvällsluften. Samtalen var enkla, men berörde ändå något djupt. Clara dök också upp och började ta bilder på flammande ljus och leenden.
Alla berättade något om sig själva, sorger och drömmar, gamla beslut och nya önskningar. Mark lyssnade mer än han pratade. Han förstod att man inte alltid behöver ha svar på allt. Mötet med dessa människor gjorde honom mer öppen. Han märkte att hans egna drömmar förändrades långsamt. Kanske fanns det fler sätt att leva än han trott. Plötsligt hördes regndroppar mot plåttaket och samtalen tystnade. På morgonen vaknade Mark av fågelsång och mjukt ljus genom gardinen. Han satte på lite lugn musik och kokade kaffe i den lilla kastrullen. Ute låg daggen tjock på gräset. Luften kändes kylig men ren. Mark packade ihop sina saker, vinkade åt familjen som redan arbetade i trädgården och körde ut på vägen igen. Han visste inte riktigt vart han skulle, men han kände ingen stress. Musiken fyllde hans van, medan landskapet rörde sig långsamt utanför fönstret. Ibland kom han fram till vägskäl och valde vägen som såg smalare ut. Han stannade till vid en sjö och satt en stund på en sten, bara för att lyssna på vinden. Tankarna flöt iväg till hans gamla liv, kontoret, mötena, rutinerna. Han undrade om han hade gjort rätt. Men känslan av frihet var starkare än tvivlet. Vid nästa stopp promenerade han genom en liten skog. Markens doft var tydlig. Han plockade några bär och log åt sitt enkla mellanmål. Varje steg kändes meningsfullt, fastän han inte hade något mål. Senare på dagen började molnen dra in över himlen. Ett stilla regn smattrade mot taket när han körde vidare. Inne i värmen kände han sig trygg, nästan lycklig. När han saktade ner märkte han detaljer i naturen som han tidigare missat. En räv i vägkanten, vilda blommor, gamla stugor täckta av mossa. Musiken byttes mot tystnad ibland. Mark körde långsamt, som om han ville dra ut på resan. I bakhuvudet fanns en oro om framtiden. Men allt kändes mindre viktigt nu. Varje plats han besökte, varje människa han mötte hade gett honom något nytt att tänka på. På kvällen stannade han på en höjd där utsikten var vidsträckt mot bergen. Han lagade sin middag, satte sig ute och tittade länge på horisonten medan solen sjönk. Luften fylldes av doften av regn och våt jord. Mark skrev några tankar i sin anteckningsbok. Frihet är när man vågar ta en okänd väg, även om man ibland tvivlar. Det viktiga är att stanna upp och se världen. Han somnade med känslan av att ha hittat något. Något han saknat, närvaron och modet att lita på sig själv. Rutinen var långt borta. I natt var allting möjligt. Nästa dag var han redo för nya vägar, nya möten. Hjärtat kändes lätt. Resan hade blivit hans hem.